Ja, god morgon igen. Det är sheriffen här som talar. Nu har vi haft en lugn natt utan skatt. Men då kom min katt och då fick jag upp natt. Så här är det, att jag har fått två brev idag. Ett är från AN som jag ska läsa upp nu. Och sen har jag fått ett ifrån vår eminenta gruvarbetare i Bergslagen, Mikael. Men jag börjar med det här ANs brev. Damerna först. Tjänstemannaansvar, frågetecken. Jag såg också Uppdrag granskning om politikers agerande om sina CV. Även den gode Vingmuttens resor med frun som han inte betalat. Så fint att Palme tog bort tjänstemannansvaret från politikernas befogenheter. Det borde vara en mer regel än undantag. Så fort dessa politiker blir upptäckta så visar de sitt rätta ansikte. Kristersson är så jävla tuff och spydig annat. Han kommer inte fram och säger vad han borde. Denna feghet visar sig gång efter annan vilka hemska personer de är. Jag håller fullständigt med dig, Johan. Att trampa på svenska folket och Sverige är ett brott. Makten ska inte vara korrupt. Mina tankar går till detta blivit en snara av våra halsar. Vilken dag framöver gör dessa ett misstag så stort och gigantiskt igen så att folk verkligen kommer att reagera? Jag bara undrar. Nu har väl måttet ändå rågat så nu finns det inga ursäkter mer. Eller gör det det? KD utmärker sig ordentligt. Vilka skenheliga dårar. Jakob Forssmed häcklade Elsa Widding i en debatt om vaccin och annat. Då står galenpannan och säger att vaccinet är en välsignelse. Då frågar jag mig hur välsignad han själv var då han inte visste hur många sprutor han tagit. Svaret är ju givet och där föll han i sin egen tunna. Knark på regeringskansliets egna toaletter. Fint ska det vara. Och sen får vi höra hur MP Stenevi varit som chef. Urdålig med andra ord. Då kan hon sluta och punga ut med apanage. För det gör ju alla andra som haft ett så kallade ämbete i riksdagen. När blev hon då avtackad? Och vilka smörjer nu på dessa avtackningstal till lilla Märta? Hur guldig och duktig hon varit och hur mycket hon har jobbat för Sveriges väl och ve. Tror, om så blir, att det räcker nu med fina ord till någon som endast häcklat motståndarepartiet SD. Det sparas aldrig på det blåbruna ordet. På detta är politiskt beslut vi folket vill ha. Knappast. Det räcker nu, lilla Märta. Märta med skärta. Man slutar aldrig att förvånas när till och med ännu en minister går ur gängse spår och uppehåller ett lägenhet till en gängkriminell. Det sopas mycket under den här kända mattan som börjar bli lite väl knurig att gå på. Det syns ju uppifrån och ner hur jävla sjukt detta är. Under åren som riksdagen hanterat våra lagar så undrar jag i mitt stilla sinne hur många av dessa stiftade Svea rikets lagar som röstades igenom var till gagn för oss svenska medborgare. Och hur många som gynnat dessa parlamentariker själva. Det är ju inte nådigt vilka förmåner och löner de tilldelar sig själva. Och vi andra har varje gång stått för räkningarna. Hur många gånger har vi inte fått betala dubbelt upp för samma utgifter? Det är skatt på skatt och diverse avgifter för samma saker. Vad har vi dessa politiker till egentligen? Det är min sista allvarliga fråga till er alla som är intresserade av hur vårt land egentligen sköts. Om det nu gör det, jag tycker nu att botten is nådd.
Gud hjälpe, hur ruttet det blivit. Finns det någon motmedicin eller läkning till detta öppna sår? Arroganta människor vid makten är väl det minsta vi behöver för våra barn och barnbarns framtid. Rätta mig om jag har fel. Jag tror inte du har fel, A.N. Jag tror du har väldigt rätt i vad du säger. Tack, Hasse. Du är en klippa för oss alla som följer dig. En riktigt klok och genomgod man i sina bästa år. Ta hand om dig och ha en bra dag, bästa du. Kram ifrån A.N. Tackar så hemskt mycket för de fina orden, A.N. Och du är en underbar person själv. Vi har ju träffats ett antal gånger och du är en fantastisk människa. Inte minst själv. Så att, men det är klockrent du skriver. Det är inget annat än klockrent. Det är bara så. Det är bara att bygga och tacka och hoppas att folket kan vakna. Jag kunde ju inte låta bli att göra en video igår efter granskningen. Jag var så arg så topplocket höll på att gå. Men jag fick kyla ner mig lite grann så blir det bra igen. Men ja, det var det. Nu ska jag avsluta den här lilla videon här och så ska jag ta nästa brev. Ha det så gott allihopa och även du och en och var rädd om dig så hörs och ses vi. Tjingeling från Sjöripen i Anskerud.